Det är så här, jag sitter här med Meriton och massa andra unga aktiesparare som är intresserade av att höra vad ditt SBB har att erbjuda. Men jag tror även att många är intresserade av att höra om din personliga resa från ungdomen till idag. Så det hade varit roligt om du kunde få med lite om det också. Och för er som inte vet så grundades SBB 2016 och äger idag främst samhällsfastigheter. Men även en del bostäder. På bara 5 år har bolaget gjort en fantastisk resa på börsen. Och idén är att skapa Europas bästa bolag för småsparare. Som alltid ger utdelning oavsett vad som än händer. Men innan jag lämnar över ordet till dig Ilja. Så vill jag först slå ett slag för unga aktiesparare. Och vår organisation. Vi är en organisation med över 9000 medlemmar. Och vårt mål är att det ska vara roligt att spara och man ska även kunna spara smart. Sedan så tillgodoser vi även utrymme då åt våra medlemmar genom utbildningar, digitala event och även företagsbesök. Så skulle ni vara intresserade att bli medlemmar så är ni mer än välkomna att bli medlem hos oss redan idag via vår hemsida. Och så även har ni några frågor ni ska ställa under presentationen så kan ni bara skriva in det under chattfliken här då. Med det sagt så lämnar jag över till dig, Ilja. Välkommen. Tack så mycket. Och jag kan vifta till alla från centrala Stockholm. Jag bor nämligen i Nynäshamn. Och jag har varit på kontoret sedan 7 i morse. Och nu ska jag åka till Nynäshamn. Och jag tänkte att det blir kul att prata om SBB. Så att jag tar bort bilden för att spara på telefonen. Men jag vinkar då och då. Härligt, härligt. Och låt mig då börja med vår verksamhet. SBB har idag fastigheter för 105-110 miljarder. Vi äger hyresrätter enbart i Sverige och vi äger samhällsfastigheter i form av skolor, äldreboende, LSS-fastigheter, det vill säga fastigheter för personer med funktionshinder, kommunhus, och den typen av fastigheter som används för kommunala verksamheter i 4 nordiska länder. Vi är störst i Sverige. Vi har en väldigt stor verksamhet i Norge. Och vi har cirka 10 miljarder i Finland. Och börjat göra lite affärer i Danmark. Cirka en miljard i fastigheter i Danmark. Våra fastigheter har väldigt stabila flöden. Så att det är en av de viktigaste egenskaperna. Det vill säga att till exempel under 2020 när bolag runt om i Europa hade sina utmaningar med hyresgäster och med att ta in hyresintäkter och var också tvungna och erbjuda olika sorters rabatter, hade vi det som kallas för rent collection, det vill säga hur mycket av våra hyresintäkter vi fick in. Vi hade 99,8%. Så vi var det enda bolaget i Europa som under 2020 fick nästan 100% av våra hyresintäkter. Så att det är väldigt trygga och stabila kassaflöde. Och det är det som pandemin har på det sättet bidragit till att visa på behovet av att differentiera när man tittar på olika delar av fastighetsmarknaden. Utöver att våra kassaflöde är stabila
de är väldigt långa. Vi har längst kontraktslängd i marknaden. Så vår kontraktslängd ligger på cirka 9 år, vilket är längst av alla bolag i Norden. Så att långa stabila kassaflöden, det är den viktigaste komponenten när det gäller våra flöden. Kombinerar man det med svenska hyresrätter som är en unik tillgång i och med att marknaden är reglerad och hyrorna är relativt låga, då skapar man en unik kombination av lågrisktillgångar. Så att våra rullande intäkter för 12 månader framåt räknar vi kommer och enligt vår intjäningsförmåga landar på 5,7 miljarder. Så att stor stabilitet i själva hyresledet. På toppen av detta levererar vi resultat från våra så kallade value add strategier. Och dessa innehåller fastighetsutveckling. Vi är idag en av Nordens största Du försvinner där, Ilja, ifall det där. Hörs det nu? Ja, nu hörs det jättebra. Okej. Okay. Vi har 42 000 byggrätter. Och för er som inte har jobbat med fastigheter, det betyder att vi skulle kunna under de närmaste åren bygga 42 000 lägenheter på egen mark. Så att det är en unik position. En del av de byggrätter kommer vi att sälja så att andra ska kunna bygga bostäder. En del av de byggrätter kommer vi att sälja i joint, kunna skapa resultat och värde tillsammans med andra aktörer. Och en del av de byggrätter kommer vi att bygga för egen produktion. Från den verksamheten räknar vi att vi ska på årsbasis göra en resultat mellan 1 till 1,4 miljarder från vår fastighetsutveckling. Sen har vi våra renoveringar där vi renoverar och rustar upp både hyresrätter och samhällsfastigheter och får en bra avkastning på våra renoveringar. Den verksamheten räknar vi ska leverera 600 miljoner kronor om året i resultat. Och sist inte minst gör vi väldigt mycket transaktioner. Så att vi är ett transaktionsintensivt bolag. Så att tittar ni i slutet på vår rapport, då kommer ni att se att vi räknar med att vi ska tjäna 3,5 kronor per aktie efter att vi har betalat utdelningar till våra D-aktier och hybrid. Vi har en stark finansiell ställning med BBB- rating med positiv outlook från Standard & Poor's & Fitch. Och senast igår gjorde vi en 8,5 års obligation med en fixt ränta på 1,1%. Så att har man en stark finansiell ställning, då har man också väldigt bra tillgång till kapital och till en väldigt bra kostnad. Så att vårt fokus är att bygga Europas största ägare av social infrastruktur och vi räknar med att vi har en väldigt bra position för att kunna göra detta. Så där tänkte jag ta lite frågor. Absolut, tack så mycket. Du nämnde lite det här med obligationer bland annat, den som ni ställde ut igår och sen har ni haft några tidigare också.
Vad gör man efter det? För att ni finansierar ju som sagt fastigheterna med de obligationerna. Men efter 8,5 år, kommer ni vilja betala tillbaka det, eller kommer de rullas vidare? Och hur länge kan man göra det i så fall? Nej, men det är så att det är allting beroende av hur man vill ha sin kapitalsammansättning. Det är väldigt bra fördel att ha långa pengar, därför att på det sättet minskar man refinansieringsrisken, och det är det din fråga handlar om. När man har möjlighet och återbetala, och med en triple B plus rating som vi räknar med att vi ska kunna uppnå under det här året, betyder det att vi ska kunna ha en belåningsgrad justerad under 50%, vilket betyder att en redovisad belåningsgrad inklusive hybrider ligger någonstans kring 40%. Det är en nivå som är långsiktigt hållbar, och där man kan då om 8,5 år refinansiera den skulden. Just det. Sen det var en som sa till mig här innan, de var, jag kan redan allt om SBB, jag vill bara höra om Ilja. Så vi har fått en del frågor som är mer kanske riktade till dig. Jag tänkte ta upp en av dem också som vi hade fått in. Det var någon som undrade vilka av dina tre av dina egenskaper är det som har tagit dig där du är. Alltså om du inte hade haft dessa, så hade du kanske inte kommit så långt som du har gjort. Jag har haft förmånen och ha olika ledarpositioner i stort sett hela livet, och av alla de kurserna som jag har gått i ledarskap, det är egentligen bara en som har fastnat, och det är Energy Kills Strategy. Och det betyder att det är driv och energi som är det avgörande. Och sen ska man samtidigt vara ödmjuk och ta hand om sina relationer. Men driv och energi är det viktigaste. Hade du några frågor där, Alex, så kan jag sammanställa? Ja, absolut. Jag ser här att vi på chattfliken så har vi en fråga från Jens här. Och han undrar vad er aktie D är och vad innebär D-aktien? Vår D-aktier är en kuponginstrument. Så det innebär att man alltid kommer att ha 2 kronor i utdelning. Så att det är en kuponaktie. Okej. Okay. Kanon. Om vi går vidare till lite mer så personliga frågor, råd och tips då. Vad har du för tips till den som vill köpa sin första hyresfastighet? Tycker du man ska ha ett visst belopp innan man börjar? Eller vilka är de viktigaste parametrarna att kolla på? Om man köper en hyresfastighet, det är alltid 2 saker som är viktiga. Den ena är att man har en driftnetto som täcker kostnader. Och för att man ska ha det, då måste man ha bra koll på fastighetens skick, så att man inte får någon överraskning när det gäller underhåll. Så att det är egentligen det som är kärnan, att man vet att hyresintäkter kommer in och att de täcker kostnader och att det inte finns några överraskningar när det gäller underhåll. Ja. Och så har vi en fråga till här. Det är många unga idag som inte riktigt vet vad de vill göra i framtiden, för det finns så många alternativ där ute. Hur gjorde du själv när du navigerade genom 20-årsåldern om vad du ville göra med ditt liv? Visste du redan då att du ville jobba? Nej, men jag tror, nej, men det vet man aldrig, och det ska man inte heller behöva veta. Jag tror att det är otroligt viktigt att man utbildar sig, oavsett vad. Så att
Så att välj en utbildning och gör det, därför det är långsiktigt det bästa valet. Ja. Vi har en fråga vi såg... Kör på. Okay, för jag såg att du studerade, du väljer gymnasiet programmering. Stämmer det? Det stämmer. Ja. Vad vill du byta inriktning då? Eller vad fick jag studera om? Jag har pluggat matematik. Jag har... Vi kan ta nästa fråga här från Viktor. Misstänker att det är ljudet där som Ilja ville undvika. Men nästa fråga här är till dig, Ilja, och den är ju vilka nyckeltal är de viktigaste när man ska analysera ett fastighetsbolag enligt dig? Vad är det man ska kolla efter då? Ja, hejsan. Tittar man på fastighetsbolagen, jag tror att det är otroligt viktigt. Jag tror att det är otroligt viktigt att man väljer utifrån vilken risk man är beredd att ta. Och det är klart att bostäder, det är det lägsta risken, bostäder och samhällsfastigheter. Och sen förflyttar man sig på skalan via kontor i centrala Stockholm och sen kontor i andra städer. Och ett område som har varit väldigt hett under det senaste året är logistik som alla har jagat. Men det viktigaste är att titta efter att man har bestämt risken. Det viktigaste är att titta på intjäningsförmåga. Och se, okej, vad är för intjäning bolaget kommer att leverera till mig som aktieägare? Kommer SBB att kunna växa lika mycket som man har gjort de senaste åren? Och hur länge kommer man kunna göra det? Har vi en fråga från Theo här? Ja, men det är vårt fokus är väldigt tydligt att fortsätta växa. Så där finns ingen och jag har fått någon gång skit när jag har jämfört mig med Evolution och Embracer och Sinch, därför att folk tycker att du är knäpp när du jämför dig med IT-bolag. Men poängen är att i slutet av dagen är min ingång i detta att det är inte datorer eller robotar eller maskiner eller fastigheter som avgör det hela. Det är teamet och det är människorna. Och har man det bästa teamet och har man förutsättningar för tillväxt, då är det som kommer att avgöra vem som växer mest. Så att jag ser fram emot att fortsätta växa SBB. Så hade vi en fråga från Rasmus. Varför köpte du in dig som storägare i Eniro? Ja, en gång i tiden, och jag tycker fortsatt. Jag vet inte om Rasmus har båt. Men jag köpte in mig faktiskt i Eniro därför att jag tyckte att de hade väldigt bra tekniskt team och de hade förutsättningar för att kunna skapa bra tekniska produkter. Bland annat har de en app som heter Porschem. Så att det var därför som jag en gång investerade i Eniro. Sen har den investeringen inte utvecklats på bästa sättet. Men jag brukar aldrig släppa mina bolag. Så att jag är väldigt konstig på det sättet. Så att när jag har bestämt mig att göra något, då håller jag väldigt hårt i det. Och det är därför som jag är fortsatt ägare i Eniro. Har du kollat något på... Ja, Marcus ställde en fråga här också. Har ni kollat något på
på vätgaslagring i era fastigheter eller solcellparker på SVB? Ja, det där är en väldigt viktig fråga. Vi tittar nu på att bygga stora solcellsanläggningar både på våra fastigheter men också i solcellsparksform. Det är en avgörande fråga för framtiden att man satsar på hållbarhet. Hur gör du för att tänka positivt vid alla motgångar som man stöter på? Ja, men det där är en väldigt viktig fråga för inte minst för er som är unga. Att det är bra att man tar till sig att livet är ingen rak sträcka för någon. Även de som publicerar de vackraste bilderna på Instagram eller skriter, oavsett vad det handlar om, har väldigt många motgångar och har väldigt många saker att hantera i sina liv. Därför det är det som är livet i slutet av dagen. Det är att vissa dagar går det upp och andra dagar går det ner. Men det viktigaste är den långa sikten och ödmjukheten. Det vill säga att man vet vart man är på väg och att man är också ödmjukt att saker och ting kan inträffa och att det finns alltid en dag imorgon. Du köpte in dig, det var en annan fråga från Filip också. Han frågar, så här, du köpte in dig i Cameo. Vad ser du där för någonting? Nej, jag... SBB är min huvudinvestering och utöver det gör jag lite investeringar. Framförallt har jag investerat i andra fastighetsbolag därför att jag känner mig trygg med verksamheten och där får jag utdelning som jag kan återinvestera. Och när det gäller Cameo, det är en verksamhet som är tänkt att skapa förutsättningar för att man ska förmedla lån till nya projekt på ett effektivt sätt. Och jag tror att det kommer att hända väldigt mycket när det gäller fintech, inte minst när det gäller er generation. Ni har helt annat förhållningssätt både till aktier och till att hitta möjligheter. Och jag tror att allt färre personer kommer att bara vara nöjda att få nollränta på banken, utan man kommer, om man har ett sparande, försöka hitta alternativa former. Och där är Cameo på det sättet en spelare som egentligen demokratiserar den möjligheten. Du kan där låna ut 100 kronor eller 1000 lapp eller och veta att det finns ett antal projekt som man har försökt riskbedöma. Det vill säga att någon oberoende har riskbedömt och då kan du bestämma om du vill försöka få lite löpande avkastning på det sättet. Mm. Och det är häftigt också, Ilja, för du investerar väldigt mycket som en börsvd, så är du en av dem som investerar väldigt, väldigt mycket privat också, vilket är rätt så häftigt ändå. Hur gör du dina analyser när du investerar privat? För mig det där är viktigt därför att jag vill bidra att det ska växa nya bolag och jag har inga andra, hur ska man säga, jag har inga
intentioner? Andra speciella, speciella utgifter. Utan jag tycker att det är, kan man på det sättet är börsen och överhuvudtaget de finansiella marknaderna en fantastiskt allokeringsinstrument som säkerställer att det finns kapital för bolag som sen skapar nya jobb och växer vidare. Så att, sen investerar jag väldigt mycket i entreprenörer. Det är där min, hur ska man säga, min fokus ligger. Jag träffar alltid entreprenörer bakom bolag som jag investerar i. Hallå. Jag har en fråga från Viktor här. Bostadspriserna går upp år efter år. Hur ser du på detta? Kan det fortsätta eller är det en bubbla? Och om den spricker, hur agerar SBB? Ja, det är, när det gäller i Sverige är hyresrättsmarknad och bostadsrättsmarknad två olika marknader. Och när det gäller hyresrättsmarknaden, där är den marknaden är reglerad. När det gäller bostadsrättsmarknaden, jag instämmer med Viktor och undrar själv hur högt kan priserna gå. Och å andra sidan, givet att räntan är låg, det kommer att avgöras i slutet av vilket konsumtionsutrymme just för bostäder man har. Alltså, och det där är alltid svårt att se i förhand. Jag tycker att priserna just nu är rätt höga, men jag är inte bra på bostadsrättspriser. Det är jag blir för konservativ och ibland tror jag att det viktigaste frågan är hur länge avser man att bo i bostaden. Om man avser att bo under längre tid, då är det inte själva ingångspriset som är avgörande. Så hade jag en annan fråga från Rasmus här. Är du polare med Erik Selin? Nej, men jag har, alltså det är så att Sverige är faktiskt ett stort land, så jag har inte gjort några större affärer med Erik Selin. Vad tror du om inflationen, både vad gäller Sverige, USA och globalt, undrar Rasmus också? Ja, det är en väldigt viktig fråga. Och jag tror att den inflationstrycket som vi ser just nu är i alla fall givet dagens förutsättningar tillfällig. Och sen får vi se om ett eller två år hur det ser ut. Jag tycker det vore väldigt bra med inflation, därför det skulle betyda att vi får tillväxt. Tyvärr är jag inte övertygad än. Hur påverkar inflation, om det skulle bli en inflation, hur skulle det påverka SBB? Det där är också en sån här, hur ska man säga, en sammanblandning, därför det är många som pratar räntor och fastighetsbolag i ett inflationsscenario. I ett inflationsscenario kommer tech att få väldigt mycket stryk. Därför hela deras värderingsbas i techbolagen baseras på DCF, det vill säga på kassaflödet, på kalkylen över framtida intäkter. Mm. Och på de kalkylerna slår små förändringar i räntan väldigt mycket.
Alltså om du har bolag som värderar 50 eller 70 eller 100 gånger vinsten, då kan effekten vara dramatisk. När det gäller fastighetsbolagen, då för att man ska parera det behöver man ha så lång räntebindning som möjligt. Och i SBB syftar vi att ligga kring 5 år. På det sättet kommer vi att få möjlighet att parera eventuell räntehöjning, och samtidigt som en eventuell inflation skulle leda till att priser, det vill säga att intäkterna stiger, därför att intäkterna är oftast kopplade till inflationen. Så att det blir liksom, du har två olika, hur ska man säga, två olika saker som går åt varsitt håll. Den ena att hyresintäkterna stiger med inflationen, och den andra att gilderna kommer att höjas på grund av att räntorna höjs. Och det bästa medicinen tror jag är att ha en lång räntebindning. Vad driver dig som entreprenör, Ilja? Du pratar om energy kills strategy, men vad är det som driver just dig? Ja, men för mig handlar det väldigt mycket om att skapa något bestående. Jag menar, jag kom till Sverige från kriget och har ett stort driv att skapa något. Och det är det hela handlar om. Vem skulle du säga din största förebild där, och varför, undrar Martin? Alltså det är väldigt många entreprenörer som jag ser som förebilder. Och du kan både entreprenören i form av en sån som Ingvar Kamprad, som byggde upp ett imperium egentligen med start i Småland, men också liksom en sån person som det hela som klarade av att sitta i fängelse hur många år som helst för att sen se till att få sitt land, att bli president för sitt land. Så att entreprenörskapet kan liksom ges uttryck i olika sätt. Det behöver inte bara vara i affärsverksamheten. Ja. Hur ser du på kostnaden för finare arkitektur relaterat till ökad fastighetsvärde? Har du någon favoritfastighet? Jag gillar min favoritfastighet är faktiskt Bix just nu. Så jag hoppas att några av er kan komma till Skellefteå här i början på september, där det byggs Europas mest hållbara fastighet, 28 000 kvadrat som byggs helt i trä. Så att jag tror att det är alltid en balansgång oavsett vilken verksamhet man bedriver. Så att det är, jag tror att det där är mer, jag tror att arkitekturen förtjänar mer utrymme när det gäller nybyggda fastigheter, absolut. Alex, hade någon sammanställning på ytterligare frågor som vi hade fått in, va? Ja, jag har kommit in en fråga här från Rasmus. Kommer ni satsa mer på hållbara fastigheter i form av exempelvis trä, som du precis nämnde? Hur ser framtiden ut? Ja, men det där är en väldigt viktig fråga. Vi vill bygga åtminstone hälften av vår nyproduktion i trä. Och det är just
Det är en tung och viktig fråga som vi kommer att fortsätta satsa på. Kanon. Och så hade vi en sista fråga här från en av våra tittare. Var du lika driven som ung som du är nu? Varför eller varför inte? Jag har alltid varit driven och intresserad. Jag tror inte att jag var lika fokuserad som ung, och det där är också en viktig lärdom som man lär sig när man blir gammal, att allt har sin tid, så att man får inte känna sig stressad som ung att tycka att ja, men nu har jag inte åstadkommit något, utan det viktigaste är att man hittar sig själv och att man hittar det man vill göra och det man vill fokusera på. Så att jag tror att min fokus, jag har alltid varit driven, men min fokus har kommit med åldern. Och så har vi en fråga. Jag vill ta det med dig. Ja, precis. Marcus skrev nyss här också. HSB lanserade nyligen en variant av bostadsrätter där de står för en del av lånet. Tror du att det kommer bli vanligare i framtiden? Jag tror att alla lösningar där som bidrar till att unga människor kan komma in och bygga upp en kapital på bostadsmarknaden är välkomna. Och jag tycker att HSB är en rätt aktör med deras kooperativa tanken och göra det. Så jag hoppas fler sådana initiativ. Det finns också till exempel i Norge har man bosparande för ungdomar. Det är också någonting som jag skulle gärna vilja se i Sverige, där man egentligen genom olika skattesimulanser säkerställer att ungdomar får bättre förutsättningar för sitt sparande. Mm. Och hur skulle du säga att en arbetsdag ser ut för dig, Ilja? Jag har långa arbetsdagar, men jag gillar det jag gör och sen är det faktiskt fantastiskt med dagens hjälpmedel. Jag menar, det är unikt att man kan använda telefon och dator och olika appar och hela wifi-tekniken på det sättet som man kan göra. Så att det underlättar både min dag och dag för väldigt många andra. Så hade vi en annan fråga från Mr. Chu. Hur får du ihop livspusslet att hålla både familj och kollegor nöjda? Du försvann lite där, Ilja. Gift med... Hörs det nu? Nu hör jag. Hallå. Sådär, ja. Nej, men det är alltid en utmaning. Jag var gift med min fru i 29 år, så att någon i någon intervju uttryckte att det är väldigt mycket, jag tror det var prins Philip innan hans död, han har sagt att det handlar väldigt mycket om tolerans. Och jag tror att det är liksom, vi människor är olika och vissa jobbar mindre, vissa är mer fokuserade på något annat. Och jag tror att det är viktigt att inte försöka ställa krav, hur ska man säga, orimliga krav på sig själv och på sin omgivning. Utan försöka hitta en balans där man prioriterar den tiden som finns på bästa möjliga sätt.
Och så hade vi andra frågor från Viktor här. Hur skapar man aktieägarvärde enligt dig? Ja, det är, aktieägarvärdet enligt mig är väldigt enkelt. Det är resultat på sista raden och helst utdelning. Så det finns ingen, det finns inga tricks eller fix. Det är väldigt lätt att snurra runt och gömma sig bakom olika vackra tal, utan det är faktiskt, aktiebolag är inte till för någonting annat än att leverera avkastning till sina aktieägare. Det finns inget annat syfte. Nej, precis. Och vad är SBBs största hot på kort och lång sikt? Frågar Viktor. SBBs, som vi brukar uttrycka, största risk är den refinansieringsrisken. Jag tror att Viktor eller någon annan som frågade tidigare om, eller någon av er som frågade tidigare om refinansiering efter 8,5 år. Så att det är väldigt viktigt att man försöker ha så lång kapitalbindning som möjligt för att aldrig vara utsatt för en situation där man inte kan refinansiera sina skulder. Vi har David igen som säger att du berättade att du hade haft förmånen att ha en massa chefspositioner genom karriären. Kan du berätta lite snabbt om vägen till din första viktiga position som var viktig för dig? Nej, men min, jag blev faktiskt ordförande i studentförbundet i Bosnien på universitetet. Så det var, då var jag 23 år. Så det var mina första viktiga ledarposition. Och sen dess har jag varit både kommunstyrelsens ordförande och landstingsråd och vd och vice vd och styrelseordförande för ett antal bolag i olika branscher. Så att, men allt började med mitt första uppdrag. Och hur går det till? Hur brukar det gå till när ni köper en fastighet? Har ni folk som du frågar om du kan köpa fastighet eller får ni förfrågningar om att köpa deras fastigheter? Ja, det går till på många olika sätt. Det finns rätt många rådgivare eller som ibland kallas för mäklare i fastighetsbranscher som försöker sammanföra säljare och köpare. Vi kontaktar ibland själva direkt vissa aktörer. Ibland blir vi kontaktade av andra. Vi får förfrågningar. Så att det är liksom, det är en infrastruktur som handlar om att man finns i marknaden, man har erfarenhet av marknaden och att marknaden förstår vart man är på väg. Och sen i slutet handlar det också väldigt mycket om trovärdighet, därför att både köpare och säljare tar risk i samband med att man förbereder en affär. Och köpare tar risk för att man har missbedömt säljaren eller fastigheten, och säljaren tar risk på att köparen inte kommer att klara av att köpa fastigheten. Så att trovärdigheten är också en viktig komponent. Vi hade en till fråga från Rasmus. Hur gör SBB för att vara den självklara parten, och vad är er USP? Men det är just, jag skulle säga att det är just
vår starka infrastruktur med lång, det är väldigt många i vårt team som har lång erfarenhet av marknaden, som har gjort väldigt mycket transaktioner och som också har infrastruktur i form av relationer, kontakter med mera. Och sen vår trovärdighet att vi är pålitliga, det vill säga att vi levererar på det vi säger. Då hade vi en fråga från Filip här. Hur får man jobb på SBB och blir en del av vinnarteamet? Ja, det bästa är egentligen att skicka en, beroende hur gammal man är, man kan ansöka om sommarjobb hos oss, men man kan också skicka in en spontan ansökan till vår HR-chef som sen i sin tur ser till att det kommer till den avdelning det handlar om. Men vad söker du hos en person som jobbar under dig? Ja, men vi är en team på som har många många olika delar av verksamheten, allt från fastighetsutveckling till transaktion, affärsutveckling, fastighetsförvaltning. Så att det är otroligt, det är förstås affärsmässigt mässighet, vilja till utveckling och driv som är viktiga, men sen i slutet av dagen måste det också vara match mot det teamet som är redan där. Hur, Rasmus, frågar nu igen. Hur länge kommer du att stanna som vd på SBB? Ja, men det där är en fråga som man aldrig kan svara. Jag har Sten-Olof Johansson, han är 76 år och han är fortsatt vd för Fastpartner. Så man vet aldrig. Ska vi se Marcus fråga här också. När du ofta har många viktiga beslut att ta, är det då svårt att stänga av jobbet eller hur gör du för att koppla bort? Ja, men det är, jag brukar ibland promenera med min fru och det blir någon gång någon golfrunda också. Så att sen bor vi, jag menar, ni bor i Halmstad och det är vid havet och jag bor inne i Nynäshamn, så att det är väldigt viktigt att man har en miljö som inte är bara mitt i smeten som gör att man kan återhämta sig. Snyggt. Hade vi några fler frågor där, Alex, som vi hade fått in sen tidigare, eller hur ser det ut? Nej, vi har faktiskt fått med allting. Var något mer du ville tillägga där, Meriton eller Ilja? Nej, från min sida, stort tack för ert intresse. Och det enda jag kan lova för SBB är att vi kommer att fortsätta jobba hårt. Stort tack. Super. Ska vi kanske ta Ilja en sista fråga här från Theo innan vi avslutar? Absolut. Eller vi ser, det börjar strömma in några, så jag tänker vi tar bara lite snabbt. Ja, men det är bara att ta alla frågor, det är inga problem. Snyggt. Ja, tack. Så Theo undrar, vad är det som gör att man ska investera i SBB och inte något annat fastighetsbolag? Ja, det som jag tycker är centralt i sammanhanget, det är att SBB har trygga kassaflöden, kommer att ha en växande utdelning och har tre value-add-strategier som kommer att göra att man kommer att prestera bättre än resten av branschen. Så hade jag en fråga från Felix här. Vad är ditt största råd till en 19-åring? Det är faktiskt att man ska spara lite pengar och
investera i bolag som ger utdelning. Det kommer, sen ska man aldrig sälja sina innehav, utan man ska helst fortsätta, man ska helst fortsätta investera. Så att, att spara och investera är troligen det bästa man, man kan göra för att man ska kunna skapa förutsättningar för att stödja sin, sin utveckling. Snyggt. När jag känner, det verkar som att alla har ställt sina frågor. Och den sista frågan, Filip, här ser jag. Okay. Hur stor del av portföljen är bra i fastigheter? Och det kommer en till fråga där också. Är du kvar, Ilja? Försvann han där. Kan ni upprepa den sista? Ja, absolut. Hur stor del av portföljen är bra i fastigheter? Jag har det mesta i fastigheter, men jag tror absolut att fastigheter kan vara 20-25% av alla portföljer, framförallt om det är bolag som ger utdelning. Vi har en annan fråga här som är en intressant fråga från Marcus. Han undrar om du funderade länge på innan du startade SBB, eller hur snabbt gick det beslutet, eller hur gjorde du för att ta det beslutet? Hör du, Silja? Kan vi ta det sista en gång till? Ja, absolut. Frågan var så här från Marcus. Han undrar om du funderade länge innan du startade SBB, eller hur tog du det avgörande beslutet? Kan vi ta sista frågan en gång till? Ja, absolut. Kan du höra oss nu? Ja, nu hör jag. Ja, snyggt. Frågan var så här. Funderade du länge innan du startade SBB, eller hur tog du det avgörande steget? Nej, det är faktiskt på det sättet att jag har hela tanken med SBB kom utifrån min avhandling som handlade om matematiska modeller för att skatta framtida behov av vård och omsorg. Du försvinner lite grann här. Finanskrisen, så att man ska investera pengar i distressed assets. Så att då blev det inget, och nästa gång skulle jag starta igång 2010, men då blev jag övertalad av fjärde AP-fonden att köra igång Rikshem, som vi byggde upp till Sveriges största bostadsbolag. Och sen när jag fick sparken 2015, då i december 2015, då bestämde jag att nu ska jag starta, nu är det dags att starta ett eget bolag. Så jag startade SBB i mars 2016. Mm. Vad hade du, om du hade varit fått ta tillbaka, eller om du hade varit i, ja men du hade skrivit, vi säger att du hade skrivit din avhandling idag,
Vad hade du i så fall valt att skriva om? Vad tror du den stora frågan, det frågetecknet är idag som man vill lösa inom din bransch? Ja, men det är den stora frågan egentligen inom fastighetsbranschen är var ska folk mätas? Det vill säga, vad är framtiden för gallerier, shoppingcenter och den typen av fastighetsyta som oftast kallas för retail, men som i praktiken är också en mätesplats. Snyggt. Men ja, Alex, hade du några fler? För det känns som att vi har fått gå igenom väldigt mycket här med Emilian och svara på en del rätt många frågor här också. Precis. Är det någonting som du fick in med, Alex? Nej, det var jättebra för mig. Hade du något annat att flika in, Ilja? Nej, jag tror att vi har fångat upp det mesta. Utan det enda som jag ville skicka med er, i och med att ni är unga, det är att utbildning är jätteviktigt. Det spelar ingen roll vad, men lägg lite tid på utbildning och lite tid på sparande. Resten kommer att ordna sig. Mycket bra. Tack så mycket för tipsen, Ilja. Det ska vi ta med oss. Tack så mycket och lycka till. Ja, tack så mycket för att du ville vara med. Så vi tackar allihopa för att ni lyssnar och tackar Ilja för att han ville mycket. Delta. Lycka till med allt. Tack. Tack så mycket. Du med. Tack. Hej. Där, ja.